Jag vill försöka fiska in honom där. Håll tryck på hans knä så han inte kommer förbi. Där ja, där ja. Vrid dig, vrid dig. Bra. Jobba knät. Jobba in knät där. Bra. Fortsätt, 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 fortsätt. Lyft honom. Fortsätt, bra. Sök andra hook nu, Ville. Armarna tack, där ja. In med armarna. Nej, jobba höfterna, försök flippa om det går. Jobba vidare. Nej, ja. Skapa utrymme, börja räka, kom igen. Där, upp på knäna, upp på knäna. Försök skapa vinkel. Gäll inte ryggen, gäll inte det där. Där, vrid, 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 vrid. Använd höfterna. Där ja, där. Fiska, fiska, fiska. Bra. En gång till. Nej, bra, bra, bra. Bort med knät, ja. Bort med knät. Bort med knät. Tre minuter har gått, Ville. En minut nu, Ville. Kom igen. Fortsätt fiska, fortsätt fiska. Höfta, höfta, höfta. Tajt med armarna. Låt dig inte få någon skit nu. In med knät där. Kommer inte, det kommer inte. Du kan hålla, du kan hålla. 20 sekunder nu, Ville. Bra försök, Ville. Håll emot nu, håll emot nu. Det är bara sekunder. Låt han inte ta mountet där. Thank you.